Hej på er och välkomna till en ny bullet journal video. Jag gjorde ingen bullet journal video förra månaden och det blev ju ändå uppmärksammat. Jag har fått så mycket frågor om så här: varför lade du inte upp någon video? Vart är videon? Och så vidare. Och jag har tagit upp det på typ min Instagram och sånt. Det var ju för att när den videon skulle komma upp, alltså runt de sista datumen i september blir det väl, så flyttade vi och vi höll på att packa, så allt var nerpackat. Vi bodde hos Karls föräldrar i en vecka tills vi liksom fick nya nycklarna till den nya lägenheten, vilket var den 1 oktober. Och i de dagarna så skulle ju bullet journal-videon kommit upp i så fall. Så att, det var inte möjligt för mig tyvärr att göra en video, och min dator även lika så var ju nerpackad. Så jag hade inte ens kunnat redigera den videon heller. För att jag hade ju min, vad heter det, bärbara dator, laptop. Men den klarar inte av att redigera en bullet journal video för att det är ju väldigt tunga filer. Så att det blev inte av, men ändå så, jag håller ju på med min bullet journal så att jag gjorde ju den månaden ändå. Så jag tänker att jag nu ska ta och visa er bara lite snabbt en flip through på de sidorna för skojs skull, så ni får se det också. Så att mitt oktobertema blev ju pumpor. För jag tänkte liksom, jag vill göra någonting som har med Halloween att göra. Så då gjorde jag pumpor helt enkelt. Och sen så nu när jag skulle göra november, då så här, googlade jag supermycket. Jag var inne på Pinterest och så här, och letade efter, ja men, inspiration och vad gör andra för olika teman i november. Och det var ju väldigt mycket liksom hösttema, höstblad och pumpor även där och så vidare. För att jag tycker ju att november, jag skulle inte säga att det är en vintermånad, utan jag skulle säga att det fortfarande är en höstmånad. För att löven fortfarande håller på och faller och får andra färger och sånt här. Så att då tänkte jag att ja, men då kör jag på ett bladtema i november. Så att liksom färgskalorna som jag har valt för november påminner ju om min oktober spread, men jag har lite mer orange och så i, medans min oktober månad var lite mer, alltså i, skulle man kunna säga lugnare i färgerna. Det är inte så färgglatt ändå, utan det var lite mer minimalistiskt tänkt och sådär. Medan nu i november så gick jag lite mer såhär all out, om man ska säga. Och något jag vill bara säga är att i beskrivningen så har jag skrivit ut vilka pennor och så jag använder, som har liksom varit de huvudsakliga färgerna och sånt under spreaden, och det har jag gjort i de tidigare videorna också. Så att undrar ni någonting över vilka pennor och så jag använder, och även vilken bok jag använder, och även för jag har sagt det miljoner gånger, så står det i beskrivningen helt enkelt. Och uppskattar ni mina bullet journal videos och mina videos generellt, ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera det under videorna, och även prenumerera. För jag ser att det är många som kolla på mina videos men inte prenumererar, vilket är synd, för då kan man ju missa när jag lägger upp något nytt. Men ja, nu tycker jag att vi sätter igång helt enkelt. Så först ut har vi då själva omslaget, eller man ska säga, för november. Och då har ju jag då skrivit ut november i som en liten skylt, eller vad man ska säga. Och så har jag ritat ut blad och sånt runt omkring. Och lite eftersom så går jag tillbaka till den här sidan och pimpar lite mer med färgerna. Så för jag tyckte att först att det blev lite för dull, eller vad man ska säga. Så det blev lite milt med färgerna, så jag ville få in lite mer orange. Så det kommer ni att se senare. Men sen på vänstersidan så har jag ritat ut en halsduk. Och så har jag skrivit it's weather weather. Och som jag har sagt tidigare, jag kommer ju inte på allt jag gör själv, för att jag är inte en bullet journal youtuber. Så att jag tar otroligt mycket inspiration från andra på Pinterest, på vad jag hittar på Google och Instagram och sådär. Och sen så hittar jag på mina uppslag utifrån det helt enkelt. Thank you.
nästa uppslag så har vi ju min monthly overview. Och vad jag brukar göra är ju att jag har den här monthly overviewen över hela uppslaget. Men nu idag så testar jag något nytt med att göra den på bara vänstra uppslaget. Så att det blir ju mindre rutor, men jag upplever att jag fyller inte i, alltså överdrivet mycket på den här sidan. Så det skadar liksom inte för mig att det blir mindre utrymme att skriva ut på. Men till er som undrar så är de här rutorna, eller vad man ska säga, 3x5 prickar. Och så har jag då liksom 7x6 rader utav det. Och så målade jag till lite blad och så där nere för att få in temat helt enkelt. På höger sidan så har jag en sida som är videoidéer. Det kanske inte andra har om de inte sysslar med YouTube. Men jag tycker det är bra att jag har en sån här sida. För innan så var det liksom så att jag kom på idéer, men sen skrev jag aldrig ner dem. Och sen så glömde jag bort dem. Och så gjorde de aldrig. Så nu har jag börjat med ett sånt uppslag sedan någon månad eller två tillbaka. Och då har jag då gjort lite som på omslagssidan. Att jag har som en skylt där det står videoidéer. Och så har jag gjort blad och så runt omkring. Så det här är verkligen så här en brainstorm-sida. Nästa uppslag är ett uppslag som jag inte har gjort jättelänge. Jag tror att detta kanske är 3:e månaden som jag gör detta. Och det är liksom ett uppslag där jag kan tracka, ja men, utgifter och såna där saker. Så att jag har, så då har jag först några rutor där det står inkomst, utgifter. Och sen i slutet av månaden så skriver jag in hur mycket jag har sparat. Sen så har jag mina monthly bills som, ja, brukar vara likadant varje månad. Sen längst ner där så har jag en no spend plan. Så att de dagarna jag inte har handlat något onödigt inom situationstecken, så ritar jag i den rutan helt enkelt. Men jag räknar liksom inte när jag går och handlar på ICA och sådär, för det är ju nödvändigt. Och sen på den högra sidan så har jag expenses tracker, där jag helt enkelt skriver i allting som jag har handlat under månaden, så kan jag räkna ihop det sen. Nästa uppslag så har vi mood tracker och gratitude log. För mood tracker så har jag ritat ut massa blad i olika former. Så har jag gjort lite på samma sätt som tidigare då, att jag har den här rutan. Och så har jag bladen och så runt omkring. Och det kommer bli väldigt kul att fylla i den här sidan. Jag tycker generellt att det är jättekul att fylla i mood tracker. Och som ni har märkt har jag helt slutat med habit trackers. För jag klarade inte av det blev så stressigt. Så att jag har skitit i det nu. Men det kanske kommer tillbaka någon gång. Sen på höger sidan så har vi ju då min absoluta favoritsida, och det är ju gratitude log. Jag har tidigare kallat det highlights of the day, men nu har det blivit gratitude log. Jag vet inte varför. Så varje dag så skriver jag ut någonting som jag varit tacksam över för den här dagen, även om det har varit en skitdag, som jag tyvärr haft en hel del av på det senaste, så kan man försöka hitta något positivt. Det kan vara att jag kollade ett avsnitt på den här serien och det var så himla bra. Alltså bara något sånt här. Eller jag åt jättegod mat. Och till min weekly spread. Här testade jag någonting nytt. Jag har inte gjort den här typen av sida innan. Men då har jag då skrivit ut november. På sidan av uppslaget så har jag liksom ritat ut massa blad och sånt här. Och sen så har jag bara enkelt skrivit ut
dagarna. Detta var en väldigt enkel weekly spread om man jämför typ med min septembervideo. För där gjorde jag ett väldigt avancerat weekly spread där man liksom kunde skriva i jättemycket saker och sådär. Och den körde jag även på i oktober. Men nu vill jag testa någonting nytt som jag brukar göra med mina weekly spreads. Och då testar jag helt enkelt det här. Så jag har fått lite mer yta att skriva på varje dag. Jag tror att det kommer bli bra. Vi får se, det märker vi i slutet på månaden om jag tyckte om det här eller inte. Många brukar göra så att de varje vecka typ ändrar och har en annan weekly spread än vad de hade veckan innan. Men jag tycker att det är väldigt skönt att ha samma weekly spread genom hela månaden. För att jag tycker det blir lite mer stilrent då faktiskt. Och inte lika rörigt att testa något nytt varje vecka liksom. Det räcker att jag testar något nytt varje månad tycker jag. Ja, överlag är jag supernöjd över den här månaden. Jag har känt typ, vad kan det ha varit förra och förra månaden, att jag var lite typ oinspirerad med min bullet journal. Just för att alltså, jag har haft det lite stormigt med mitt mående på det senaste. Jag har haft många ledsamma dagar och då har blivit så typ att jag inte orkat vara kreativ. Typ exempelvis min oktober månad var ju väldigt så här minimalistisk. Jag gick inte all out på allt jag har ritat och sånt, utan jag hade det rätt simpelt och så. Men sådana månader får man ju faktiskt även också ha för att sen kunna ha bättre månader. Så att jag är väldigt glad över att jag tyckte det var roligt att sitta och rita och pilla med denna månadens sidor helt enkelt. Jag är väldigt nöjd över hur det blev. Och det ska bli väldigt kul att fylla i och sådär. Men överlag, jag är så taggad på alltså höst- och vintermånaderna faktiskt. Jag vet inte, jag känner bara att jag behöver lite kyla ute. Så att man kan liksom lägga sig i soffan och ha en filt runt omkring sig. Ha fixat en varm choklad. För vi har ju faktiskt fått en sån här maskin av Karls föräldrar. Så att nu kan jag göra varm choklad. Och så kan man sitta och kolla på film och serier och sånt där. Vi håller på att kolla på Björnstad. Den på HBO. Vi har sett 2 avsnitt. Jag är inte helt såld för jag klarar inte riktigt av svenska serier. Jag tycker inte att skådespeleriet är så bra. Och för mig så, jag sitter bara och stämmer på det. Men nu faktiskt i avsnitt 2 så, det var inte helt dumt. Så vi ska fortsätta kolla på den. Men sen är jag ju så taggad på alla program som är på tv just nu. Alltså vi har ju Designer till Mästerkock. Vi har ju Hela Sverige bakar. Vi har det här Lego Masters. Jag och Carl, vi har kollat på Lego Masters Australia och America. Jag vet inte vad som finns. Men nu har vi kommit till Sverige. Vad mer kollar vi på? Vi håller på att kolla på filmerna för jag har inte sett dem tidigare. Vi har Prison Break. Alltså, vi har så mycket att titta på. Jag har Bergs drömkåk. Säsong 2 som jag kollar på. Ni fattar ju. Alltså, det här är det jag behöver just nu. Och lite god mat. Det. Alltså kan inte ni jättegärna ta och kommentera vad ni kollar på just nu, vare sig det är liksom ett svenskt tv-program eller en serie som ni följer just nu, så ta jättegärna och kommentera det här nere. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon, ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!